Hej på er, idag är jag tillbaka och idag ska vi göra en utmaning. Jag tänkte haka på den här utmaningen som några stycken svenska YouTubers har gjort. Och det är highlight-utmaningen. Man applicerar bara highlight i ansiktet som foundation, puder och whatever. Men det ska bara vara highlight. Så, är ni intresserade av att se hur mitt resultat blir så får ni stanna kvar och kolla. Och den första produkten jag kommer använda kommer från NYX och det är deras Born to Glow Liquid Illuminator. Och den kommer jag använda som foundation. Oh Jesus. Där. Sen kommer jag gå in med Strobe Genius Illuminating Palette från NYX. Och den ser ut så där. Och då kommer jag ta den ljusaste. Här. Sen kommer jag gå in med en contour och då kommer jag använda den mörkaste i Anastasias Glow Kit That Glow. Och då kommer jag använda Golden Bronze för att lägga en contour. Sen kommer jag gå in med The Balm Mary Luminizer. Sen kommer jag även lägga en rouge också. Och den här kommer från Beauty UK. Och det är en väldigt skimrig ljus rouge. Det bara lyser. Man ser liksom ingen färg alls. Så. Jag kommer fylla i mina bryn så kommer jag snart tillbaka. Nu kör vi lite ögon då. Undrar jag så flundrar vad vi ska göra där. Jag kommer i alla fall börja med att lägga Sunburst från Anastasia-paletten på hela locket. Kommer gå in med Golden Bronze igen. Lägga i globlinjen. Då ska vi se, vad ska vi lägga som eyeliner? Jag har en NYX Roller On Shimmer Stick. Så den kör vi på. Halleluja moment. Så, och till läppar. Då kommer jag faktiskt ta ett väldigt skimligt glans. Bara för allt som glänser tycker jag är giltigt i den här utmaningen. Först tänker jag ta Makeup Store's Elegance glans. Det luktar så gott. Sen kommer jag gå in med Anastasias
highlight och ta bubbly. Och yes, nu tänker jag göra som alla andra och fuska lite grann och lägga på mascara och lösfransar, så kommer jag snart tillbaka. Yes, då är vi klara. Och vad säger ni? Själv så älskar jag de här fransarna från Sweden Lashes. Men, för som det ser ut som jag har svettat i 70 år. Ja, jag skiner som aldrig förr. Dock så hade jag inte NYX Illuminator i rätt färg, för den är ganska mörk, så jag har 40-randen. Men det var en rolig utmaning i alla fall att se hur långt jag lyckades helt enkelt. Så ja, tyckte ni att den här videon var rolig, får ni gärna tumma upp den och prenumerera på min kanal. Och självklart klicka in och kolla på alla produkter jag använt. Och speciellt den här. Det här är min favoritgrej. Den är så jävla cool. Så den kommer jag länka in på boxen nedanför, var ni kan hitta den. Så kolla in där, så får ni ha det superbra. Så ses vi i nästa video.